Thank you.
Bravo pour lui, tu vois. Combien de pierres je prends? Allez, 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 nu var det ju fel poäng, eller nej? Nej, förlåt. Kom igen nu, Sture! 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 Kom igen nu, ska du dippen! Kom igen nu, vad kan jag skulle kvar på den här? Dippen! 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 Härlig träffat, Sture! Jag vill lä! Jag vill lä! Jag ta upp med hodet. Kom igen! Thomas! Nej, det är synd! Bra! Bra spelare!
Det är inte bara
Thank you.
Oscar! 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 Bravo!
Bra, Vegard! Det är fint! Det är fint! Det är fint!
Oh,
start, grabbar. Försvar nu! In, Rafa! Håll bollen, håll bollen. Tampas då igen. Nej. Nu är ni färdiga. Ja, just nu.